man på. Välkomna till Gunnar Arsafari. Jag är er värd Gunnar. Idag ska jag prata om sengångaren, världens långsammaste däggdjur. De kanske är långsamma, men de är inte särskilt tråkiga. Har ni sett sengångarna hänga upp och ner? Ja, man måste säga att de har starka klor och de är också väldigt viga. I sengångarens päls så finns det alger och andra allivsformer som insekter. Algerna hjälper sengångaren med kamouflage och insekterna kan bota cancer och andra sjukdomar. Sengångaren är både blinda och döva, men de har man väldigt bra luktsinne. De kan till och med erkänna doften om en gren är rutten eller är bra på att klättra på. Sengångaren spenderar mesta delen av sitt liv upp och ner. Den enda gången som de inte är upp och ner är då de ska bajsa en gång i veckan eller när de ska byta träd. Och de är väldigt bra på att simma också. Det finns två typer av sengångare. Den tretåiga sengångaren och den tvåtåiga sengångaren. Och man förstår var skillnaden än bara av att höra på namnet. Är en sengångare född så hoppar de bungee jump med sin navelsträng. Sen så iskar mamman upp ungen genom att dra upp navelsträngen. Sengångaren är så långsamma att man tillhör en grupp som kallas för trögdjur. Sengångarens värsta fiende är jaguaren som ser ut som en leopard. Haipian som är en av de största örnarna. Och värsta fienden av alla i människor. Sengångaren kan bara hittas i Sydamerika. Fast de är extremt hotade. Fast vissa av människor hjälper sengångaren. För att se till att sengångaren får en bättre framtid. Och vad sa ni? Vad de äter? För mesta del äter de löv, men de kan också äta frukt, kadaver, insekter och till och med små ödlor.